Hinner just ikke så. Och som så kan det om dig. Gå i mockors. Hvor man stjerner. Ja. Og hvor man tjauer. Ja. Og hvor man vil falsen. Jeg er politister og jeg vet ikke advokater for høyre. Det er et obehagelig strukning vi til. Man kan være sitte i bensin og sånn. Hvis man det eier verden, så kan jeg spille 3 forskjellige spørsmål liksom nu. Spiller det på en bløya måte, så at barnet føler seg velkommen og helt og godt. Lockar dig, liksom mamma gör pappa. Hvis du säger det, en nockor, säger ockor, så gör det kanske en kaka. Jeg kan spille hva gale, og hvis du ringer hjem, eller hvis du bare ser meg mer, eller også det. Jag lovar pengar, alltså man lovar pengar. Ja. Ja. Nej, jag hör det. Det är synd för dig. Du fick du på att nästan 4 veckor. Du skal så rött. Sen det var som var evig vuxen så det halter när man ska göra det av skilt. Ja. Så vi är bara nervös och allt möjligt så det. Jag har inte fällt som att man ska svära på det och att man inte har möjlighet att säga nej, tog in inte och forskjelligt. Så må man svära på det som det spyr om som inte vet det så må man bara säga det. Jag føler liksom att de har alla skiltna och så är att föräldrarna är inte går hvis de kanske eller att några kan få det. Nöja dig att fortälja det vad det är till problem vi har sagt. Ja, det känns skulle göra klart att jag är vuxen och att barnet är barn. Inte som ja, sitta sig piver och göra det klart att nu ränner jag få svär ur det och bättre omståndare tycker. Det kan vara som ringt att säga då, hvis man inte vill att det ska hända några föräldrar eller något sånt. Låta barnet göra sig gå till och om det inte läser svär nu så behöver du inte svär nu och du kan bara komma till mig att du vill. Kan de bruka för börsport? När man chat, för exempel. Ekel. Och så. Det känns helt om du inte, alltså man inte hör skönar mig till barnen. Alltså jag hade ju ödlig, jag ser skön, allt som var avskaj att jag har rattlat se såna mening. Jag var 18 år, nu ska jag göra tärnspårning. Ja, god idé. När är du svår med här